Det här är eSIM 4. Det är en kompakt GSM-enhet för övervakning. Dessutom så är den batteridriven och klarar upp till 2 års drift ute i fält. Häng med, ska jag berätta mer. eSIM 4, det är en kompakt GSM-enhet. Den är inbyggd i en IP65-klassad kapsling som håller både damm och fukt på utsidan. eSIM 4, den har 2 stycken ingångar och en utgång. Den ena ingången kan användas för att ansluta digitala givare som kan vara normally open eller normally closed. Och man kan också ansluta en analog givare till den första ingången. Och där får man då välja digital eller analog. På den andra ingången, där kan man ansluta en digital givare eller upp till 8 stycken temp-sensorer. Det är samma där, man får välja mellan digital ingång eller temperaturgivare. De temperaturgivare vi har i vårt sortiment, men de kan man mäta till exempel luft och vätskor eller temperaturen på ett rör. Mätområdet det är mellan minus 55 till plus 125 grader, så det finns möjlighet att använda de här i en rad olika applikationer. eSIM 4 har också en utgång med Open Collector och det innebär att du kan styra mindre laster. Ska du styra något större, då rekommenderar vi att du kompletterar med ett relä. Den här enheten den klarar ungefär 2 års drift i fält och det beror lite grann på hur mycket givare du ansluter och hur ofta du vill ha meddelanden om vad som händer. För den enheten ligger normalt i viloläge och den spänningssätter givarna till exempel för att läsa av dem så ofta som du då ställer in själv. Om den ser att något av värdena avviker från de toleranser du har satt in, då vaknar den upp ännu mer. Spänningssätter GSM-enheten och skickar ett sms eller ringer upp. Och det kan då vara upp till 10 behöriga användare som kan ta emot de här larmen. Du kan också sätta enheten att vakna upp till exempel en gång per dag eller en gång per vecka och bara meddela sig att allt står rätt till. Och då kan du till exempel få information om den aktuella signalstyrkan, om vilken spänning batteriet har och till exempel vilken temperatur som de olika temperaturgivarna avläser för stunden. eSIM 4 den drivs med 4 stycken AA-batterier och då kan man undra hur väl fungerar det här över tid. Ja, jag har själv testat den här enheten under sommaren. Jag har testat den under ungefär 2 månaders tid. Och då mätte jag en vattentemperatur i en sjö och bad den att skicka ett sms per dag och tala om vad den aktuella temperaturen var. Och under de 2 månader som jag fick ett dagligt sms om badtemperaturen så försämrades inte batterikapaciteten nämnvärt. Hur väl du kommer att lyckas i din applikation, ja, det beror ju naturligtvis på vad det är för givare du ansluter. Analoga givare till exempel, de drar en del ström. Men i den här enheten kan man också ställa in hur lång tid den analoga givaren behöver på sig för att stabilisera sig innan man läser av värden. Så det finns en rad parametrar att laborera med. All programmering sker via USB och USB-kontakten och de elektriska anslutningarna finns inuti den här kapslingen. Kapslingen den öppnas genom att man vrider skruvarna ett kvartsvarv och sen lyfter man av locket. Och här på insidan ser vi platsen för de 4 AA-batterierna. Vi har en skruvplintsanslutning för de elektriska signalerna. Bredvid det finns det en USB-port för anslutning till en dator. Och det finns en SIM-kortsplats. När du stoppar i ett SIM-kort så tänk på att den här enheten inte vill ha någon PIN-kod utan stäng av PIN-koden i en telefon separat innan du stoppar in SIM-kortet. Antennen i enheten är inbyggd men du kan också byta till en valfri med SMA-antennkontakt om du har dålig signal till exempel. Du behöver inte vara orolig att batterierna ska sugas ut när du har den ansluten till din dator för konfiguration för att just i konfigurationsögonblicket så tar den ström ifrån USB-porten och den konsumerar inte batterikapaciteten. Men när du väl drar ut USB-porten ur enheten och stänger av din dator, ja då är det batterierna i enheten som står för strömförsörjningen och det finns inget annat sätt att strömförsörja den här enheten. Konfigurationsprogrammet finns att ladda ner på vår hemsida och det är ett intuitivt gränssnitt med olika inställningsmöjligheter. När det börjar bli dags för batteribyte då skickar enheten ett sms till de användare som ska ha det. I och med att man då kan lägga in en regelbunden rapportering om batterikapaciteten behöver inte det här komma som någon plötslig överraskning heller. eSIM 4 levereras med en kabelgenomföring och den får du själv borra hål för beroende på var på enheten det passar bäst att montera den beroende på dina förutsättningar. Det följer också med skruvar och lite montagematerial. Enheten är då inrymd i en IP65-klassad kapsling och
Det finns också möjlighet att skruva upp den med hjälp av de fyra hålen på baksidan. Det jag gillar med Esin 4 är att den är kompakt, den klarar en lång tid ute i fält och den har en väldigt attraktiv prislapp. Att man dessutom kan mäta temperatur från en rad olika punkter eller komplettera med andra typer av givare, det gör att enheten är riktigt mångsidig. Mer information om Esin 4 det finns på vår hemsida och du är naturligtvis välkommen att höra av dig till oss om du har några frågor. Tack för att du lyssnade!